God morgon och välkomna till en ny vlogg. Vi har inte haft den bästa starten på dagen. Och ni ska få se varför. Jag skulle gå på toa. Och så ser jag det här. Selma har öppnat hela jävla påsen och tagit ut sand på hela golvet. Så jävla jobbig och så jävla onödigt. Alltså ni ser verkligen så ut om man försöker anlägga en jävla strand här inne i lägenheten. Är du nöjd? Selma? Är du nöjd? Selma? Är du nöjd? Kattjäveln. Nu ska jag fixa naglarna. Jag tappar 3 stycken. Så jag ska ta av dem nu. Jag är klar med mina naglar. Jag har äntligen fixat min nya mobil. Så den kan jag använda. Jag har suttit i kö typ 2 timmar. Telefonkö. Det var min kul. Nu ska jag äta bulle. För Sebbe var och handlade. Han köpte bulle till mig. Jag har glömt att göra en sak som jag skulle göra redan tidigt i morse. Och det var att ta våra lakan och lägga i tvätten. Men det har jag helt glömt bort. Så det får vi göra nu. Jag vet inte hur denna funkar och allting står på danska. Det gick ju bra. Jag hoppas verkligen torksugnaren är bra för den förra vi hade i förra lägenheten sög. Jag har en sån sängkappa där borta så jag vill lägga på den innan. För den ska ju ligga här under madrassen. Hon älskar verkligen att vara där uppe. Hej. Oj! Förlåt! Hallå. Siri! Hallå. Hallå. Så, lite fräscht. Mycket skönt. Där är någonting här. Vad är det? Ett rovdjur! Jag ska försöka fixa här på mitt sminkbord. För här i så tänkte jag ha så här smink som jag använder varje dag. Så, här har vi typ så här mitt varje dag smink. Primers. For Wet n Wild. Sen så tänkte jag att jag skulle börja använda den här från The Ordinary igen. Ögonskuggsprimers. Min foundation. Denna är typ som Estée Lauder's Double Wear. Jag har Double Wear också men den är ganska dyr. Så den vill jag spara typ så här till finare tillfälle. Så till varje dag använder jag den här från Catrice. Sen setting spray från Linda Hallberg. 2 concealers. Den här från Glam of Sweden. Den är lite mörk ibland så jag ljusar upp den med den här från Jouer. Ögonbryns pomade från Elf. Puder från RCMA. Bara att jag får vara dem i den här från Lumina. Linda Hallberg puderpuff. Någon sminksvamp. Kommer inte ihåg från vilket märke. Sen så har vi mascara. De här 2 ögonskuggspaletterna. Nu kommer jag på att jag har glömt bronzer, rouge och highlighter. Så, highlighter från Milani. Tycker om den väldigt mycket. Sen den här rougen som egentligen är en highlighter från Revolution. Och sen så mitt contour kit från Revolution. Sen är det ju betydligt mer grejer i de här lådorna. Alltså jag vill egentligen sätta upp
tavlor på denna väggen. Men det går inte för att det är en betongvägg. Och jag pallar inte borra på fler ställen. Jag satt en tavla där på golvet. Jag tycker egentligen det är jättefint att ha tavlor mot golvet. Men ja. Också den stolen där och växten. Sen tvn ska vi ju sätta på väggen här. Jag ska ha en spegel här. Lampor. Jag vet inte riktigt vad jag ska. Jag tror jag ska ha en lampa. Där. Vi provar att se hur det blir. Så är det ju typ någonting som är lite guldigt. Precis som den där. Jag försöker så här lista ut vad jag ska få tavlor ovanför sängen. För egentligen tänkte jag ha en annan tavla som jag fick av Heppe. Men den väger så himla mycket så jag vågar inte sätta upp den ovanför sängen. För jag är fan rädd att den ska ramla ner på oss när vi sover. Jag har plockat fram lite olika prints och sånt som jag har sedan innan. Så jag tror att jag ska ha så här svart och vitt. Och sen de två med lite rosa i. Alltså jag vet inte helt hur jag ska sätta dem. Om jag ska sätta de små tavlorna liksom typ där. Och sen de två typ så. Och sen kanske någonting mer där. Eller om jag ska sätta de två tavlorna upp så där och ha dem i mitten. Ja. Och så ska det bli rakt också. Så. Alltså det här fan blir bra. Sen tänker jag att jag kanske fyller på med lite mer tavlor där sen. Och där. Så att det typ blir över hela. Eller om jag hittar några andra grejer. Typ på second hand eller något. Men just nu får det se ut så här. Siri kom. Hon bara blir lite trött. Jag har börjat fundera på tavlor här också. Men jag har inte kommit så långt än. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Nu så ska jag söka några jobb. Alltså min dator är jättekonstig. Den bara stänger av sig från ingenstans. Och sen så ska jag planera Instagram-inlägg och YouTube-videos. Jag har svettat mitt ansikte. Alltså jag tycker typ inte, jag har inte kommit någonstans idag precis. Jag har typ satt upp tavlorna. Det är typ det enda. Men det mesta av dagen gick jag åt till naglarna. Det tar ganska lång tid att fixa dem. Särskilt eftersom jag tog bort, alltså de helt. Annars brukar jag ju bara typ göra en påfyllning. Det är inte så jättemycket mer jag kan göra i sovrummet just nu, för mycket är ju att jag fick det i munnen. Mycket är ju att tvn ska upp på väggen. Och det kan vi inte göra än, för vi har ingen sån grej man sätter tvn på. Jag måste köpa en sminkspegel och såna här lampor, för tydligen så hade Rogge slängt dem. Det kan jag inte riktigt fixa klart mitt sminkbord än. Men det kommer komma. Men jag får fortsätta mer i morgon. Jag ska försöka sätta upp tavlorna i vardagsrummet imorgon. Försöka få undan så mycket som möjligt så att vi kan dammsuga golven. Här är lite kaos som ni kan se här. Jag har inte riktigt sorterat allting och sånt. Så jag tror jag ska göra det imorgon. Jag ska nog börja här inne. Försöka få det mindre kaos här inne. Men det får bli morgondagens syssla. Jag ska gå och lägga mig. Men vi ses imorgon. God morgon och välkomna till en ny dag. Jag tror att vi ska gå och handla ganska snart. Vi behöver bara köpa. Skriva en inköpslista. Oj, hej Selma. På det vi behöver köpa. Selma lyckades hitta ännu en påse med kattsand i natt. Så hon gjorde samma sak igen. Mina roligt. Hej. Hej Selma. Men idag ska vi fixa så att de får båda kattlådorna. För nu har de bara haft en. Kan vara lite det hon är sur över. Nu har vi handlat.
så jävla mycket. Här är wifi-svararna. Tog jag dem? Ja, det gjorde jag. Fast. Blev denna sorten denna gången. Schnitzel. Så vi köpte lite taco. Lite tillbakningen. Lite annat skit. Mm. Får du vara där inne eller? Vi hade B. Ja, men jättelite. Okay. Ska jag över kylen? Jättekonstig minsa. Ja. Nu är här två minsa. Ni är jättekonstiga. Nu har vi lyckats få undan det mesta här. Fått in kattlådan där i hörnet. Sebbe ska bara fylla på med sanden. Nu är toaletten städad och klar. Så den här är jag skitnöjd med. Den här förvaringen. Så att man liksom faktiskt kan ha sina duschar i duschen. Skitnice. Sen handdukarna här. Den ska egentligen inte vara här, men det gör. Det är här sen jag vill köpa typ någon liten byrå eller någonting. Och sätta. Så att man kan ha toapapper och kanske lite förvaring där. Sen här är inte så jättefint. Jag tänker sen att jag ska köpa någon växt som jag kan ha i där som täcker det här. För de är ju inte, jag vet inte riktigt hur de har tänkt där. Det är inte jättefint. Sen här, tvålpumpen är uppe och så, klart. Vanliga handdukar, mina ansiktshanddukar, badrumsskåpet, klart. Och sen förvaringen här. Så ja, badrummet är klart. Jag ska se om jag kan få upp tavlorna här. Jag tänker att jag ska ha en stor där, men sen så är det en sån jävla ljusknapp där. Jag vet inte om den får plats. Så, nu är den uppe. Den är inte helt rak eller centrerad, men det får fan vara så. Orkar inte bry mig. Nu har jag ställt lite grejer. Jag tänker typ senare att typ någon lampa där kanske. Och så att de står där senare. Nu har jag satt upp dem också. Alltså jag blir galen. De hänger typ, alla är typ snäga. Men jag orkar inte bry mig. Jag ska springa ut och putsa dörren och det fönstret. Så vet jag inte om man kan vända på det eller något. Vi får se. Jag har putsat alla fönsterna i alla rummen nu. Det var faktiskt väldigt enkelt att vända dem. Kanske en dum dag att putsa fönsterna på för det regnar som fan. Men alltså jag känner mest att inget var bättre. Eller det var bättre med lite än inget. För fönsterna var så jävla skitiga. Alltså det är som någon har stått och kastat grus på fönsterna. Jag tänker att jag ska ställa rätt alla sakerna där i den fönsterkarmen. Och i den. Och sen typ försöka städa upp i soffan. Och börja lägga dit kuddar och sånt. Eller så tror jag att jag börjar med att stima gardinerna. För det behövs göras. För de är jävligt skrynkliga. Det är fullt med såna här små hårtussar som sitter fast i tyget. Detta fönstret är väldigt svårt för här vill katterna sitta, så vi kan ju liksom inte ha någonting här egentligen, inte ens där. Men det ser så tomt ut. Men jag satte lite så i alla fall. Nu så ska jag dammsuga soffan och sen lägga dit alla kuddar som vi ska ha här.
Okej, nu har vi några saker klara här i kaoset. Ni ser ju här. Ja. Mindre fint. Men. Soffan är färdig. Alltså jag vet inte om man lägger kuddar snyggt. Går det ens? Klart här. Tavlorna, fönstret. Soffan. Denna gången vill jag bara ha typ så här beige och vita kuddar. Och sen så har jag de som är lite så här mörkbrungråa. Och den som har lite svart. Ja, och sen den här. Så här är jag nog ändå ganska nöjd. Nu står jag här igen. Det känns som varenda gång jag filmar så filmar jag här i badrummet. Och jag tvättar mitt ansikte. Jag har suttit och redigerat en massa nu. Hela flyttvlogg nummer 2 har jag redigerat nu. Den blev verkligen jättedålig. Och den blev precis så som jag inte ville att den skulle bli. Så blir det ibland. Det kan inte alltid bli bra. Och jag har ändå haft ett litet löfte till mig själv. Att jag inte ska, bara för att jag inte liksom är 100% nöjd. Så ska jag liksom inte bara slänga en vlogg. Som jag liksom har filmat. Ta tid att filma. Suttit och redigerat. Så ska jag liksom inte bara slänga den för att jag inte är 100% nöjd. Men jag fick i alla fall ett samtal idag i alla fall. Så jag ska på en arbetsintervju nästa vecka. Jag ska även prova att göra såna här heatless curls idag. Som jag har sett på Instagram att man kan göra med bandet från sin morgonrock. Alltså jag vill göra någonting av mitt hår. Det ser jävla fult. Jag tänker att jag börjar med att kamma hår. Va? Kamma igenom håret bra. Så tänker jag att jag sprutar i torrschampo nu. För mitt hår är lite fettigt. Så får det liksom absorberas under natten. Del upp det. Så det är lika mycket på båda sidorna. Lika mycket på båda. Sen skulle man typ vrida. Det är så här runt bandet. Och jag vet typ inte hur man ska fästa det bara. För det blir ju inte där. Jag menar, om jag sätter... Om jag sätter ett gummiband där. Känns inte som det håller. Så ska man typ knyta det så här. Ja, det här var ju fint. Ja, men jag ska prova att sova med detta i natt i alla fall. Så får jag se hur det ser ut imorgon. Ni får inte se. För det är faktiskt slut på den här vloggen nu. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det betyder jättemycket för mig. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!